Jag heter Anke Tille, jobbar här på SIS. Hoppas jag hörs. Jag på markföreningen. Lite närmare. Så hörs jag bättre. Ja. Anke Tille heter jag. Vi var på markföreningen. Och vi säljer standarder. Ni har varit med och tagit fram en jättebra standard. Hur kommer ut på marknaden? Då hjälper vi till på olika sätt att tillhandahålla standarden på ett enkelt och bra sätt. Nu. Så jag har en presentation här som berättar lite om några tjänster som vi har just så att ni kan använda standarden och ta del av dem. Vi kommer prata om SIS abonnemang, SIS upphandlingsstöd och SIS standardkollen. Och har ni några frågor, fråga gärna. Det kommer finnas här under dagen. Jag kan ta er med i en paus. Standarder. Man kan ju välja att styckeköpa dem, köpa enstaka standarder som man behöver. Eller man kan ha ett abonnemang på standarder och prenumerera på gällande standard. Det finns två varianter av abonnemang. En enanvändarlicens, där det är en person som har fått tillgång till standarderna. Man kan dela dem, så att visa dem för kollegor, men inte skicka runt dem i organisationen. Man kan skriva ut dem i ett exemplar. Och visa dem, men inte kopiera dem i större antal. Sen har vi en fleranvändarlicens. Om det är flera personer som har tillgång till standarderna. Man kan lägga upp dem på en server och intranet. Med SIS abonnemang så väljer ni själva vilka standarder ni prenumererar på. Det finns paket från 5, 10 till ännu fler standarder. Man kan välja olika utgåvor av standard, utgivare, svensk standard och även från andra länder för att kanske inte akta upp i för er. Ni får alltid den senaste utgåvan på standarden i abonnemanget. Och löpande uppdateringar. Kommer en ny utgåva, en ny version, så läggs den automatiskt in. Det är ingenting ni behöver bevaka. Man kan skapa egna listor med favoriter. Man kan kopiera en standard eller delar av den på internt bruk. Och ni kan använda den samtidigt inom organisationen. Så att alla inom organisation som har tillgång till standarden kan få det. Och man kan också koppla till Office 365. Så det är minimal administration. Kvalitetssäkrat med antingen rätta utgåvan. Och en kostnadskontroll, ni vet vad det kostar. Vi pratar en del om upphandlingar här. Man kanske hänvisar till en standard i en upphandling istället för att uppfinna kraven själv. Så kan man ju hänvisa till en standard. Då har vi utvecklat en ny tjänst, SIS upphandlingsstöd, sedan knappt år tillbaka. Som egentligen är utvecklat till alla de som jobbar med reglerat av lagen om offentlig upphandling. Kommuner, regioner, myndigheter eller andra offentliga verksamheter. Men kan självklart även användas för andra som vill hänvisa till en standard. Och det fungerar på så sätt att den upphandlande organisationen får en länk till registreringssidan som man infogar i ett dokument som man skickar ut då för de som vill dela upphandlingen. De som vill vara med var en anbudgivare, de registrerar sig på den sidan och får tillgång till de standarder som har valts i ett do-it-only-format. Så att SIS upphandlingsstöd är ett enkelt sätt att använda standarder för att definiera krav som ska uppfyllas. Organisationen som vill använda den här tjänsten kan då välja på olika paket med hur många standarder man vill hänvisa till samtidigt. Allt ifrån upp till 20 stycken till kanske upp till 100 stycken. Och organisationen, det vill säga kommunen, myndigheten väljer själv vilka standarder man är man vill ha med i det här paketet. Men hur vet man då vilka standarder man ska ha i sitt abonnemang? Eller om man vill vara med i standardutveckling? Var ska man vara med? Då
Då har vi också en tjänst med standardkollen. En konsulttjänst som hjälper organisationer att analysera hur standarder kan hjälpa till att stärka verksamheten. Den riktar sig till alla typer av företag, myndigheter och organisationer, oavsett bransch, sektor eller storlek. Och det är ett konsultstöd som SIS har, där man då organiserar och genomför olika aktiviteter, enkäter, workshops, möten och intervjuer med olika representanter för organisation eller företag i fråga. Och tjänsten finns i två nivåer. Den första är då att man tittar på vilka standarder är viktigt för organisationen att ta del av. Vad behöver man titta på närmare? Och den andra nivån är att man tittar på tillsammans med organisationens representant. Var kan det vara intressant att vara påverka standarderna? Inom vilka tekniska kommittéer? Så, det var tre tjänster för oss. SIS abonnemang, som man abonnerar på standarder. SIS upphandlingsstöd, det som är hänvisat till standarder i upphandling. Och sedan standardkollen. Några frågor från er nu. Annars får ni gärna ta tag i mig här innan lunchen eller under eftermiddagen och höra. Tack så mycket. Tack. Nu får nog Ulla fylla på. Vad ska hända nu? Ja, det funkar. Hallå? Nu hörs jag. Nu har ni suttit jättelänge och vi har inte gjort en bensträckare och ni har inte somnat och ni ser pigga och fräscha ut. Så nu går vi ut och rör på oss och äter lite lunch. Lunchen är här utanför. Det är väldigt mycket folk här i lokalen idag för vi har tre olika utbildningar med mycket deltagare. Så att det finns gott om mat. Platserna finns. Man får bara hitta dem. Så att mingla runt och försöka hitta platser att sitta på. Så ses vi här igen. Nu tittar jag på Agneta. 12:35. Titta. Så välkomna tillbaka 12:35.